Hej, välkomna tillbaka. Jag blev faktiskt sjuk i måndags och idag ska vi passa på att diskutera vad skillnaden är mellan blev och var, eller blir, eller är. I got sick actually on Monday this week. So in Swedish, you sometimes use the word blir eller blev. Sometimes you use är, is or are. If you put the word blir into Google Translate, it will tell you it means becomes. But actually it is much more than that in Swedish. So today let's explore this nuance in language. Vi kan börja med att gå igenom tempus och böjningar av de två orden. We can start with the tenses and conjugations of these two words. Vi börjar med att bli. Att bli är infinitiv. Preteritum blev. Presens blir. Presens perfekt har blivit. Infinitiv för är att vara. För preteritum var. Är presens har varit presens perfekt. Tänk på att båda orden är oregelbundna ord. So the both verbs are irregular verbs. So it's really good if you can be cautious and to remember this conjugation. Så till exempel, jag var ledig i måndags till exempel. I was free on Monday. Jag är ledig nu. I am free now. Now let's start with bli. Vi börjar med bli. Bli i svenska är ungefär become and going to be in English. So whenever you want to say become or going to be in English, you can translate them into bli in Swedish. Till exempel, I wanted to become a teacher when I was little. I wanted to become a teacher when I was little. Become a teacher in Swedish is jag ville bli lärare när jag var liten. Jag ville bli lärare när jag var liten, så du kan använda bli. Men det är inte bara become. Du kan också säga come on, it's going to be a real party. It's going to be a real party. Going to be kan du också översättas till bli. You can also translate it into bli. Kom igen, det blir en riktig fest. Kom igen, det blir en riktig fest. So, come on in English, kom igen in Swedish. Okej, nu vi kan också översätta till exempel I got sick last Monday. I got sick in English. You can also translate this into bli. Så du säger jag blev sjuk i måndags. Jag blev sjuk i måndags. I became sick on Monday. It doesn't really feel right in English. You can translate it into I became sick, but that's totally correct in Swedish. So now we will explore why and how it works in Swedish. Why we use blev so extensively, or bli. So in English, you use am, is, are in a quite extensive way. But some of the usage in English are actually är, and the others are actually blir. So some functions of am, is, are in Swedish are divided into two words. Let's explore in which situations they should be translated as är and in which other situations they should be translated as blir. När vi pratar om status, when we are talking about status. Till exempel,
I am sick, so I cannot talk too much. I am sick. It's the condition. It's the status. It's a state. Så jag kan inte prata så mycket. So I cannot talk too much. Så jag är sjuk, så jag kan inte prata så mycket. I am sick, so I cannot talk too much. So I am sick is the condition. It's the status I am in now. Okej, men ibland på engelska säger du, sometimes in English you say, I'm so happy to see you. I'm so happy to see you. But actually here in the Swedish context, in a Swedish semantic, we see this as a kind of change. Förändring means change. So you were not that happy before. I were not that happy before I see you. When I see you, I became more happy. So this change should be explicit in the Swedish language. And in this case, we would use jag blir så glad att se dig. Jag blir så glad när jag ser dig, till exempel. So whenever it involves a change, you should use blir in Swedish. Till exempel det vi precis har pratat om. Jag blev sjuk i måndags. So what we've just talked about, I got sick on Monday. Jag blev sjuk i måndags. It's actually can also be interpreted as a change. You were not sick and at that time you were sick. You became thick. So in this case you would use blev to be exact in Swedish. Nu ska vi göra en test. Now it's time for a test. Så hur ska vi välja? Ska vi välja bli eller vara? Should we choose bli eller vara in those blanks? Jag sjuk i måndags. Det är inte kul att sjuk eftersom man inte kan träffa sina kompisar. När jag frisk igen vill jag träffa alla mina kompisar. Det är kul att umgås med dem igen. Umgås med dem betyder to hang out with them again. Så första rutan, the first blanks. Jag blev sjuk i måndags. I got sick. It was a transaction. Jag blev sjuk. I was not sick, now I'm sick. Det är inte kul att vara sjuk. It's not nice, it's not interesting to be sick. Be sick, a state as a condition. Eftersom man inte kan träffa sina kompisar. När jag blir frisk igen, when I change to another status, when I change from sick to not sick, när jag blir frisk igen, vill jag träffa alla mina kompisar. Det blir kul att umgås med dem igen. It would be nice to hang out with them again. So it's also a change. When you see them, you become happier. Så du ska använda blir när du har en förändring. Okej, har du förstått allting? Have you understood everything? Tack för att du tittar på den här videon och vi ses nästa gång. Hej då!